Welcome to Swedish December. Although there is no snow, which everyone hoped to have, the holiday spirit is still alive and well in every home. So this year, we are staying in this cozy cottage tucked away in the Swedish countryside. God morgon. Natolka täällä. Idag är det 23. Lola, de väntar mig med. Är du munnen här? Mamma, ja, det är väldigt vit. Det är väldigt fint. Ja, det är rosa vit. 4 matvedar får sig. Eller jo, det har vi gjort första har vi sett. Ska vi titta på kronprinsen som försvann? The morning starts slow and cozy while everyone's still in their pajamas. It's quiet, just the sounds of a crackling fire and the occasional giggle from the kids. Christmas mornings won't be the same without porridge, and I personally love them. And of course, we've got this amazing Swedish breakfast on the table. Ska du köra ostbit också? Nu har vi det bra. Ja, vi tar. God lilljul på er. God jul. Kommer att forma låtarnas framtid. Från och med nu. Hej, idag är det 23 och vi har precis ätit frukost. Nu ska vi till Ullared. It is cold in the cottage where we are staying. I didn't really get to bring right pajamas with me, so we're going to the shop and grab some stuff that we missed to bring with us. So stay tuned. Lilla taten. Ledsen taten. Stor mamma. Ta mig. Går. Nästa glöggmugg. There's something about grilling sausages outside. Doesn't matter if it's chilly. It just feels Christmas. Jag vill ha stark. Sen glögg. This is the best part. Everyone pitching in, chatting, and just enjoying being together. Nothing fancy, and just a bit of fika, you know, and some gingerbread cookies. Nu, vad gör du då? Berätta nu. Norsk julost. Är det Med norsk? smörost med mild smak av blåmögelost. Ja, jag ser det. Juleost. Ja. Smakar fantastiskt på pepparkakor. Så det är den du gör nu Nu då? tar jag den här. Vill Alice ha får? Alice äter på den här. Du får äta hur mycket du vill. Nej.
Alla år. Ska vi sjunga då? Vista vila hundar vila. Vista vila hundar år. Happy birthday Karin! Echoing their joy straight. In excelsis Deo, Gloria. In come to Bethlehem and see him whose birth the angels sing. Come adore on bended knee, Christ the Lord, the newborn King. Vad lagar vi för nu något då? Nu är tacos, det äter man under jul. Det gör Som man. en tradition. Först äter man tacos i lussebullepyjamas tillsammans. Och sen så lägger man ungarna. Och sen äter man. Dricker man vin, glögg, öl, hela Bingolotto. Ska du vända dem? Nej, de är klara nu. 3, 2, 1. God jul! It's a wrap! Kommer inte det? Ja, jo. Ja, du behöver inte. Hur gör du, Alice? Kan ni... Jingle bells. Och det vet jag är stort, va? Nu väntar alla för att spela Bingolotto. Det måste stoppa. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Du förstår inte allvaret av detta. Så vi ställer oss i trappan bara. Oj. Ja, och så är vi tysta. Okej. Mamma. Okej. Pappa. Har han ont? Vi ser här. Är det så? Försvann han? Nej. Attan! Kom, missa. Alice. Vad är de? Vad tog han väggen? Där är han. Får han? Ser du honom? Där. Men vart ska han? Oj. Nej! Där jag kör. Oj, ska jag köra läsa? Du kan läsa. Herregud. God jul mina vänner. Om ni bara visste hur mycket jag har att göra idag. Jag hade velat träffa er. Tack så mycket för gröten och pepparkakor.
Din röst lät lite som tomtens, tycker jag. Va? Tycker du det? Ja, jag tycker faktiskt det är lite. Tycker du har blivit så tunn? Snuskig ska jag inte smaka. Men det är jättegod. Jag har inte smakat det innan. Varsågod. En sockerbagare som bor i staden åker på hela dagen. Han bakar små, han bakar stora med socker på. Och i hans fönster hänger Gudens saker och hästar, fiskar och pepparkakor. Och är du snäll så kan du få. That's a wrap for today. Just a simple celebration, but it feels special every time. Tomorrow we get ready for the big Christmas Eve dinner. But for now, it's time to enjoy these little moments. So thank you so much for joining us today. We'll see you tomorrow when the real festivities begin. Merry Christmas, everyone. Vilken vill du ta nu? Nej, den är min. Vilken vill du köra? Dit eller dit? Dit. Okej. So it's Christmas Eve here in Sweden, and you know what that means. It's time for Kali Anka, or Donald Duck as we call it. This has been a Swedish tradition for decades, and it's literally a thing to watch on Christmas Eve. Always starts at 3 p.m. sharp, so here we are. Detta är Astrid Lindgren som skrivit alla dessa saker. But of course, watching Kali Anka isn't just about the show, it's all about what you're drinking. First up, we've got glögg. It is basically mulled wine, and they usually add almonds and raisins to it. Almonds and raisins. Cheers! Next, we've got the popular Christmas soda called julmust, and that you can't find anywhere else than Sweden. It's just a cozy vibe, sitting together, watching Donald Duck and many other short Disney films. At the same time, sipping on your drink and enjoying the snacks. Kan julen bli mer strålande. God jul mamma, önskar Rosanna. Viktiga. God jul Tommy! God jul Susanne! Ska ni öppna det en gång? Ja. Öppna ni En till Alice från mamma. Ett fint årgångsvin från Ripasso i Italien. Importerat av en kollega till mig. Oj, Valpolicella Ripasso. Ja. Skål! As we get ready for the big dinner, the house starts to smell like Christmas. Here we have Swedish meatballs, smoked salmon, deviled eggs or halved eggs, red cabbage, sausages, and we have pickled herring in different flavors. Vad är det för korv igen? Detta är korv som Peter Turesson har köpt i Berlin. Den är jättegod med vin. Merry Christmas! But perhaps the best of Christmas isn't the food, the gifts, or even the traditions. It's the feeling of togetherness. Whether it's a quiet moment by the fire or laughter shared over a good meal. It's the people who make this holiday unforgettable.
Alice, då tar vi 30 minuter utan stress. Här ska vi stressa på dem som äter. Men hon stressar inte, det är hennes normalt. Jättegod mat. Är det dåligt med potatisen? As the night comes to a close, we raise our glasses and toast to the year past and the year ahead. This Swedish Christmas, what's no less, has been filled with warmth, laughter, and love. So before we close out, I just want to say how thankful I am for moments like this. So from our family to yours, we hope your Christmas is filled with joy, love, and all the things that make the season so special. So we wish you a Merry Christmas and a prosperous New Year filled with love, warmth, and the beauty of family traditions. Till next time. Det. Vad tycker du om tomte? Ha? Vad tycker du om våran julfirande? What do you think of? Bra. Jättebra. Nice one. Just att man får väldigt god mat. Just mamma Rosa. Och just förlåt kanin. Choppa. Just mamma. En minut.